Tusen tack. Alltså, ni är en ljuvlig publik. Det är därför vi kommer tillbaka och kommer tillbaka. Och så är det förstås för Lasse också. Var är Lasse? Lasse! Vi får ropa igen. Alltså grejen är ju då den att Lasse Kärnestad är en av våra idol. Han frågade precis vad han har gjort och vi vet mycket väl vad han har gjort. Han har gjort alldeles för vansinnigt gott och härligt öl. Så därför, trots att vi har besökare från Povedramelsällskapet, så har jag dristat mig till att parafrasera en välkänd storbandsdänga. Så att istället för All of Me så blir det då Öl av dig. Jag har en fråga till bandet. Vill ni komma hit och spela igen? Ja! Kan ni komma hit och lyssna igen? Ja! Men här, ni vill inte det alltså? Ja! Okej då, 16 augusti som är en lördag.